God morgon. Sitter här med mitt kaffe. Tänkte se om man kunde hoppa in och vinna något game eller sådär. Ska vi se om vi kan åstadkomma någonting. Jag hoppas alla får en trevlig dag. Själv ska jag iväg strax så att får se hur det här går. Vi börjar med en ride the pony. Hypa upp här. Var inte mycket hype här inne. Goddamn. Ska vi se här. Var ska vi någonstans? Jag tror ändå är det dumt att hoppa där kanske. Vi hoppar dit. Ja, så det här spelet har ju fått sig ett uppsving. Tack vare deras Battle Royale Mode. För de som lyssnar på det här, ni kan ju skriva i kommentarerna. Spelar ni det här? Spelar ni PlayerUnknown's? Eller finns det något annat Battle Royale som man har missat? Har vi någon med? Ja, där är en jävel. Nej, vi lämnar. Ser jag någon kista? Ser jag någon kista? Är det där en kista? Jag gillar inte bursten. Fan också. Men jag fick en sköld. Jag gillar dock. Ja, men titta här. Jag gillar ändå hur det här spelet ser ut, liksom grafiskt och sådär. Det är väldigt färggrant och roligt att titta på. Fan, låter konstigt kanske. Men. Jävlar, det var ju bra att vi landade här. Det fanns bra grejer här. Fan, Battle Royale är ju något som börjar komma upp nu. Jag hörde att de skulle kanske lägga in det i nästa Battlefield. Jag vet inte om det var confirmed eller om det. Men det är inte förvånande att de gör det. De vill väl också hoppa på hypen. Jävlar. Jag måste springa mot tiltet här. Jag är alltid för sen med att springa här ibland. Jag gillar det här också, att man kan bygga saker och sådär. Jag gillar också att man får en sköld som man dricker, att man inte behöver plocka upp hjälm, för det gör att det blir. Jag kan tycka att gameplayet i PlayerUnknown's är lite repetitivt faktiskt. Här har någon varit. Var har vi det någonstans då? Ingen har mig, ingen har mig, ingen har mig. Yo.
Det är någon med en autosniper där borta tror jag. Vem är det som skjuter? Ingen här verkar det som. Ja, vi fortsätter väl mot in i cirkeln här, så kan vi hoppas på att någon kommer springande mot oss kanske. Underbart. Hjälp. Gör vi så här. Perfekt, så sätter jag mig inte ens i den. Skit. Många är det kvar? 36. Okej. Okay. Jag kan acceptera den. Det är inte bra. Där signalerar jag exakt vart jag är någonstans. Oj. Jag tror att jag fuckade upp precis. Exakt. Kolla där, där är jag. Tror ni jag kan ta det här? Ja då. Vad har du? Oh! Ah! Bing. Ah, ja, en kill. En kill. Acceptabelt. Vi fortsätter. Åh, jävlar vad långt bort. Jag gillar inte de här. Långa. Jävla skit. Kan inte sikta, fan också. Jaja, en till.
Nej, annars så ska man väl åka iväg här på morgonkvisten. Inte bara klämma in lite gaming. Jag undrar om de kommer lägga till någon ny mapp till det här spelet. De har gjort om hela mappen sen innan. De jobbar ju verkligen på det här. Jag gillar det att de... Vi kan hoppa lonely. Jag gillar verkligen att de... verkligen supportar det här spelet. Liksom, man får nytt content hela tiden. Och sådär. Jag gillar verkligen det. Jävlar, han tog det jag vinner. Men det beror på vad man föredrar. Om man föredrar den lite mer realistiska stilen. Eller om man vill ha lite mer fast paced och lite mer fun, eller vad man ska säga. Men... var är han? Yo. Hur överlevde jag det där? Det där var ju inte han som landade där. Bandage. Perfekt. Jävlar, där hade vi tur. Va? Ja, nej, vad dåligt siktat. Usch. Det fanns något nytt, vad är det här? Shooting test. Det satt den ut. Jaha. Ska vi fylla det, ska vi inte göra det? Vi kan köra jag mot världen. Det här kan bli kul. För det här är väl squad, står det i sig. Red Dead 2 försenades ju här nu, såg jag. Det var ju... men det är bra, tycker jag. Det är bra att de tar sin tid och att de vill få det så bra som möjligt. Vi väntar lite, vi kanske kan hoppa... vi kan hoppa shift i kärnan. Det kommer bli svårt. Vad stod det? Det här är någon form av test. Testserver. Ska lägga in. Så man får mer precis det aim och grejer. Det är bra. Det är bra. Ska vi se här. Shifter shaft är oftast ett säkert kort. Men nu får jag ju tänka på att det är squads här. Helvete då. Jag menar.
väl ge oss på den här snubben. Vad är han? Tack. Nu har vi... Såja. En kista här. Jag skulle ju behöva en assault rifle. I ärlighetens namn. Borta. Okej, vi har en kill. Perfekt. Okej, vi ska ditåt. Okej. Ingenting här. Jag kan inte... Jag kan inte springa runt med det här, det går inte. Tur för mig att den här snubben har ruttit. Nej, fan. Kommer dropp. Jag får ta så mycket ammo jag bara kan. Vi har en sniper då. Det var en jävla, där var det inte det. Nej, kanske inte. Ja, vi rör oss. Förhoppningsvis så kan vi plocka någon på vägen. Gör så här. Den här snubben som hoppar där, han måste ju också ha varit ensam, visst. Jag vill helst inte ge mig in i Tilted Tower alltså. Shooting mechanics. Ni kan ju också i kommentarsfältet så kan ni skriva om ni vill se någon challenge, typ endast pistol eller endast sniper eller något sånt.
Någon har varit här. Det här är exakt vad vi behöver dock. Vi ska ändra om lite här. Hus och grejer där borta. Någon lär komma. Jag tror jag ska försöka. Om det här funkar, då blir jag glad. Damn! Yo! Aj, aj, aj. Åh nej. Och det här är väl för fan inte snällt. Ah, det gick väl helt okej. Okay. Kom 12 i alla fall. 2 kills. Men det här var första avsnittet av Vakna med Killers Cross. Om ni gillar det, tumma upp, tumma ner. Ge förslag vad jag kan spela. Så hörs vi i nästa avsnitt.